anmälsolta i rörelserna och landet vid gamla i blå. Vi blir också av med det här för mer av människor som är väldigt på tal att det finns en kafeteria läsare som är öppen. Vad är det för? Men jättegrann var god. Han har en andra utmaningar också. Massa kaffe, mycket lokala. Och det ligger bara ut på några bidrag. Så ifall ni är hungrig, bara gå till kafeteria här. Ja, då vill vi be att Jenny Sandgren och Karolina Pettersson ser redo för match nummer 15. Vi är redo. Kom igen grabbar! Yeah.
انت طلبتني جدا احنا صحيح. يعني نراقب المتصرفات اهو. من الصحيان شلو فورك باك ما تلوكي ما تشوف مصيفنا برين اهو. لا ما تلوكي جامده يتلوني من انا طبيب اهو.